Vi är tillbaka i Golf with Friends och vi ska återigen ta reda på vem Jason Bekul som är den sanna golfmästaren. Jajamän, let's go! Men det viktigaste är att vi har en roligt häng. Exakt, vi måste göra det som spelet säger att man ska göra. Exakt. Vad snackar du? Golf with Friends! Det viktigaste här är att man vinner. Salt with your friends. Det är någon sorts saltbana vi ska köra. Oh. Vad vore mat? Vänta, vad är det här? Salt. Jag har någon sorts... Bryr inte om det där. Men det är min tur. Jag har någon sorts... Du har en höna på din. Vad fan? Eller? En duva. Nej, nej, det försvann den. Oh! Nej! Emil! Nu fick ju ni preview! Goal! Jag vet exakt vad jag ska göra nu. Vad är det? Varför är det den? Men bryr inte om den! Varför har bollen en kondom på sig? Varför har den en kondom på sig? Det är ingen kondom och bryr inte om den än. Okej. Okay. Jo, tiden går. Tiden tickar. Ja, bryr precis. Inte om den där. Jag ska ju som sagt göra det bästa möjliga för er underhållning. Så jag kommer göra så här. Underhållande! Underhållande! Jag är liksom den som alla vill se. Jag är underhållning. Vill ni se någonting kul? Vadå? Vill ni se någonting kul? Någonting som kommer få er att garva läppen av er? Ja. Check this one out. Varför är kondomen? Ja, kondomen är konstig. Check this one out. Jaha. Va? Nej! Åh, Viktor! Nej, Okay. Jag är kondomen! Du är... Okej, okay, Viktor. Jag har satt på en kondom på min golfboll för att promota säkert sex. Det här är verkligen det tiden och platsen för att promota säkert sex. Oh, baby! Kom igen då! Fucking fan! Ja. Okej, okay, inte skjuta på mig! Kolla. Inte skjuta på mig nu! Jävlar, hur ska jag missa? Jag kommer ju skjuta på dig. Alltså, det där... Fan! Vad är det? Du sköt på mig! Joel, det där var verkligen Det där var verkligen Brother. Jag har varit inne på TikTok en hel del och jag kan det där mimet, Emil. Jag kan bara jag är förvånad över att du känner till Brother. Jag kommer säga Boogie. Nej. Det var roligt. Det var riktigt riktigt roligt, Joel. Brother. Sätt den då, Viktor. Ja, okej. Okay. Ja, bra. Ja, som sagt, säker sex. Underhållning är rätt mitt ner i hålet. Andra namn. Rätt ner i hålet, men kondomen skyddar inte barn. Impregneringen. Ja, jag är som sagt rolig underhållning. Du har inte ens en kondomhatt på dig. Hur kan och det underhållning kul? I högsta klass. Joel, det här är inte kul. Vi har sett den här banan nu. Oh, six strokes. Första hålet är avklarat. Jag och Viktor ligger på en delad första plats. Och sen har vi Joel på lite på den roliga platsen. Okej, vad gör du nu? Vad är det här som vi analyserar? Det här är ju Saltbase våta dröm, skulle jag säga. Va? Den här saltbanan. Saltbase våta dröm. Och Joel, du är ju en stort fan av just Saltbase. Jag kan uppskatta en Saltbase TikTok. Vad tycker du om Saltburn? Oj, jag vet inte vem det är. Vad fan! Som Voldemort hade sagt. Ja, jag hatar det här spelet. Är du liksom mitt i mig nu? Ja. Men Joel! Fel bana. Oh my fucking god! Joel, fel bana. När alla går höger, går jag vänster. Och det lönar sig alltid. Åh jävlar! Det lönar sig alltid! Det kanske var fel bana, Emil. Ja. Nej, ja, jag fick fan hoppa tillbaka. Silly goose, Viktor. Silly ghost! Nej! Oh my god! Nej, men det var inte min flit, det var ju ren tur! Jajamän! Ren tur! Nej, Joel. Inte brother. Sämst, Joel. Sämst! Ja, Emil, jag är ju här för att underhålla. Jag gör en roliga version. Underhållande dåligt, måste kanske. Tänka här. Nu måste jag tänka här. Vad fan ska jag göra här? Tänk Salt Bay, jag måste Victor. Tänka matte. I första det här så Matten! Den checkar ut! Kalkyl! Förtagen har satt! PQ-formen! Någon mer, Viktor? Dubbelintegral! Emils matte checkade inte allt. Alltså. Jag gjorde en saltburn. Ditt, varför kunde det inte vara suttit? Gör en klassisk solpe nu då. Det där vattnet som åker ner i avloppet. Oh, ja! Oh. Och kolla, där är du! Det är jag. Okej, ta det lugnt nu. Jag är jättelugn.
Vad okej, vad är ens på spel nu när vi kör Golf with Friends? Vad är det ens vi kör? Ja, alltså det är ju, när vi spelar in det här är det tårttorsdagen tydligen. Och den som förlorar. Ja, jag vill inte ha tårta. Jag vill inte ha tårta. Om jag förlorar så får jag ta tårta. Om jag vinner så får jag ta tårta. Vad har vi att vinna och förlora på det? Ja, men ni vill ju inte ha. Nej. Och jävla Victor, Sean White! Sean White! Men fan, Sean White? Snowboardåkare. Halfpipe! Okej, ifall jag inte klarar det här. Tony! Så får jag allmän åka halfpipe i mitt liv. Va? Ja. Jävla Victor, är du verkligen redo att offra det? Ja, jag antar det. Mm. Men nej, jag är så säker på att jag vinner. Att jag vinner. Yes! Jävla Joel! Ja! Oh. Ja, jävla... Oh. Lugn och sansad. Halfpipe. Sean White. Sean White. Hej hej. Varför ligger alltid så jävla nära Joel? Varför håller du på Victor? Hej hej. Ja, jag vill inte vara nära dig. Hej hej. Brother. Oh, yes. Nej. Ja, så där går. Är du seriös? Är det ditt jävla riksas alltså? Super. Ende. Jag hörde kontoret där utanför. De sa oh my god. Tende, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, okej. Det där och då blir det negativt då. Så Victor, kan du sluta säga Joel! Det där ordet? Ja, men jag blev ju distraherad av Victor. Jag vill inte vara nära med honom. Jag vill inte befatta mig. Vad är det du säger? Victor, vi kan alltså, inte använda det här. Det är verkligen inte bra att du säger det där. Ta lugnt. Shit, det var ett ord. Brother E. Kolla nu. Skjut på mig nu så jag åker ner hålet. Nej, jag ska skjuta mig själv in i hålet. Kolla. Så. That is what I call a brother. Yeah. Should I got them apple bottom jeans. Boots with the fur. With the fur. And the whole club was looking. Varför är det alltid så att man skärper sig när alla har gått i mål? Man vill inte bli brother. Nej. Nej, det är inte sant. Det var kondomen som stoppade. Så den gjorde sitt jobb eller? Ja, exakt. Exakt, det är det jag vill visa. Nej, nej, nej. Ja, brother, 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 I'm impressed. Jag och Victor ligger på delad första platsen. Så har vi Joel på en härlig delad andra och precis, tredje plats. Jag är här för att underhålla, jag är inte här för att vinna. Gör någonting kul nu då. Gör något kul då. Brother. Nej, jag vågar fan inte. Jo, Joel, våga det. Du tyckte du skulle göra för det som var okej, kul. Okej, jag gör det som är kul. Jag ska inte. Det var inte kul. Ska inte. Du försöker inte. Alltså grejen är att du säger gör det som är kul. Jag skrattar och så inte. Hinner jag knappt släppa jag innan inte. Du säger jag skrattar inte. Nej, gjorde du inte det. Nej, men det är liksom. Jag trodde det här skulle vara kul. Jag trodde det skulle vara humor. Du är här för att manipulera mig. Jag trodde det här skulle vara humorföreställning. Jag skrattar inte. Inte kul. Tror ni att man kan göra en sån här? En liten studsväggen? Ja, nu var det någon som sköt åt mig. Vem var det? Inte det kan jag. Ha varit jag. Är det sant, Joel? Jag tryckte på space. Du fuckade mig, Joel. Är du seriös? Men det var ju för att du fuckade mig. Jag har inte fuckat. När har jag fuckat dig? Idag. När då? När du sa att så här, gör något kul och sen sa du, jag skrattar inte. Jag skrattar inte. Du är inte som liksom Eddie Murphy i hans nya julfilm Candy Cane Lane. Där han säger, I'm enchanted. Du sa inte I'm enchanted. Vänta, Joel. Vad pratar du om? Jag pratar om Eddie Murphys nya julfilm Candy Cane Lane. Du kommer flyga utanför I'm den. I'm enchanted. Tror du inte du kommer flyga utanför? Varför gjorde... Jag tänkte göra en sak. En studs. Och det gick inte. Det där var inte enchanting. Nej, men ni har ju fuckat mig totalt. Det här är inte ens kul längre. Jag vill seriöst åka hem. Kan någon köra hem mig? Kör hem mig. Kör hem mig. Jag har inte bilen kör hem idag, mig. Emil. Jag har kör inte hem bilen mig. Ah, vad fan... idag. Jag har inte bilen idag. På riktigt, jag vill åka hem. Jag tycker det här är obehagligt stämning. Stopp! Stopp! Fucking piss. Men Victor, varför? Tjena! Sluta! Tjena! Jag vill inte! Den här banan är nog den svåraste man har hittills kört. Vi måste använda allt, hela vårt fokus. Åh, fan också, jag hatar den här banan. Nej, det tror jag inte, han är jättedum. Nej, alltså shit, ni har ju blivit helt. Jag vet inte vad som händer med er. Börjar jag ta igen där? Det var ju någon som körde när det var min tur. You guys, you guys. Are we doing this? Va? Ine, vad fan. Så. Emil, så du vet att jag liksom måste ju, jag måste ge igen. Nej, Joel, för jag har gjort det. Du, nej. Joel, har du avreagerat det klart nu? Har du fått din sammanbrott? Så, tack. Okej, okay, Joel, så. Men Joel. Alltså, jag får göra på dig, du får inte göra på mig. Okej? Okay? Ska vi komma överens om det? Du gjorde på mig, Joel.
Ta det lugnt här. Nu är vi kvitt, Joel. Du kan ta det här kriget längre. Du kan göra det här längre än vad du behöver vara. Jobbigare än vad du behöver göra. Stuart. Joel, vad är det för ljud? Vad är det för ljud? Vad ska jag göra här då? Vart är håret ens? Men vem är det? Joel, mina händer till här. Jo, jag gör ingenting. Jo, du har ju handen. Axel, även din tid. Joel, nu är du på allvar. Ja, nej, jag gör ingenting. Jag gjorde ingenting där. Det gick så där dåligt. Ja, men du höll ju på att dra ut på min tid. Jag tror det också, att du körde fel håll där. Nej, du är det inte. Är du säker? Borde inte jag vara där vid Joel? Nej, för jag tror du åkte åt fel håll. Emil! Är det sant? Jag tror faktiskt på riktigt att du åkte åt fel håll. Okej, nu är vi kvitt, Emil. Nej, jag vet inte. Nu är vi kvitt. Vänta, kan jag snälla få se vart jag är någonstans? Ja, det var fel håll. Fan. Okej, jag kanske kan göra en... Nej. Okej. Nu måste jag snabbt igen, för det har inte mycket tid kvar. Nej, och man får väl så här... Man får typ 32 hål, eller slag. Det är fel håll igen, Emil. Nej, det har inte varit bra. Nej. Oh. Men du har gjort det på att fucka mig med... Kom igen. Vänta. Yes, okej, bra. Du kommer hinna. Ifall man inte hinner innan tiden tar slut så får man 32... Man får 32 slag, det är helt galet. Look at who's in charge. Jag ligger bara under med ett slag nu. Ännu en gång har jag bevisat att säkert sex är is the preferred way. Jag tror att det verkligen är bara brother. Ejo. Det gäller att få kurvan perfekt. Nej. Han också. Titta nu när jag tar kurvan perfekt. Alltså jag är ändå bara här för att vara underhållande. Och ändå börjar jag ta hem det här. Är det inte det sjukt, grabbar? Att jag försöker jag kurvan inte perfekt. Jag kör inte ens tryhard som ni. Såg ni verkligen Victor? Lägger blod, svett och tårar där och ändå vinner jag. Men Victor vinner ju. Ja, men... Ja. Fast jag ligger inte så illa. Jag tar kurvan perfekt. Okej, nu måste jag ta kurvan perfekt. Jag tror att Victor låg typ där. Lite närmare kan du, tror jag. Där. Nej, han håller oss. Där, typ. Nej, det är inte sant! Jag ljög, Emil! Gjorde du? Jo. Det där var inte jag. Okay. Joel, lägg av! Ni kan inte skylla alla era misstag på mig nu. Kör om något kul nu. Kom igen. Okej, vart är det jag ska nu? Okay. Yes. Du kan ju köra för att hoppa över. Tror du jag kan det? Nej. Nej, jag kommer liksom studsa för långt. Ja. Du måste köra the slow. Slow and steady wins the race. Nu har du bara kört rakt ner i hålet. Five strokes. Fan också, lika sist. Men det är inte över än. Vet du vad, jag kan åka över och kolla. Men jag gör så här. Joel, Victor, du har ett blått streck efter dig. Ja, jag har lagt till ett coolt. Det vet du. Kan man lägga till det? Ja, exakt, jag har spenderat 500 spänn på min karaktär. Okej, men om jag... Såg ni det där eller? Men om jag... Är det där hålet där uppe? Alltså, är det där hålet? Jag vet inte. Två second bars. Nej! Jag har all information jag behöver. Två bars, Joel. Lite mer. Använder matematiken. Nej! Rakt ner i hålet. Fan också. Matten igen! Säkert sex och matematik. Jag är en bra förebild. Fan också, nu kommer jag komma sist på den här banan igen. Jag har just kommit på, om jag vinner, Emil, då kör vi iToy i nästa. Kommer du ihåg det roliga iToy? Joel, vad fan är iToy? Ja, det är det bästa spelet som finns, det är vad det är. Vad är iToy? Ett PlayStation 2-spel som man kör med videokamera inkopplad i PlayStation 2. Vadå, så att de kan filma PlayStation? Ja, man filmar sig själv och så tvättar man fönster. Man tvättar fönster, Emil. Va? iToy, Victor, du vet vad jag pratar om. Vad jag minns är ett iToy. Det är en kamera man kopplar in till PlayStation, ja. Som kunde känna av vart man rörde sig. Exakt. Och det fungerade sådär. Det fungerade flawless. Victor, vi kör det, eller hur? Om jag vinner kör vi iToy. Nej. Kan någon där ute som kan tittar på den här videon... Va?
Kinect. Nej, det är inte lika bra. De har inte lika bra teknologi i Kinect. Det är exakt, jo. Vad fan? Vad var det där? Vi tar fel hål. Ja, jag kom in i fel hål. Nej, men, nej nu blir det äckligt. Förlåt. Förlåt, jag tog det för långt. Okej, okay, nu är min tur. Nu kan du ju vara försiktig här, för du kan åka utanför. Du har en fin light. Är det fint? Det går. Ingen minns en fegis. Joel, snälla. Ja, du nej, drar alltså, åt sidan. Jag känner att du drar åt sidan. Jag råkade. Herregud, behöver inte börja grina liksom. Fan. Behöver inte börja grina, Emil. Fan, jag börjar seriöst gråta nu. Det här är inte kul längre. Behöver inte börja grina varenda gång det händer dig någonting. Jag gör ju det nu. Jag har ju rätt till mina känslor. Ja, men du behöver man måste börja få visa sina grina, känslor alltså. Joel, det hade varit coolt om du kunde köra upp i det där hålet från den där vinkeln. Alltså om vi kör iToy så kan jag lära mig. Eller kan jag göra ett, jag kan ge ett försök om jag blir garanterad denna iToy. Okej. Jag vet inte om jag vågar. Det, alltså det är på millimeter nu. Nej! Fan också! Okej, här kommer jag. Allt för kan. Nej. Fan också! Doopy doopy. Tiden. Oh, fuck säger jag. Vi båda. Ja, ni måste börja tänka på er. Ja, men alltså det är liksom jag försöker. Par! Men det är liksom inte särskilt roligt i och med att det är så svårt. Oj, Emil, jävlar. Så ont om tid. Mm, 26 sekunder. Ja, men va. Ni måste köra. Fuck, jag vill inte ha, jag vill faktiskt ändå inte ha 30 hål. Jag vill inte det. Det står att den rullar liksom för långsamt. Lite för mycket. Ni måste sätta den nu i förståelse här. Ja, okej. Fokus nu. Där. Nej. Men jag hinner inte tänka. Stanna. Så, bra. 11. Den fortsätter ticka. 10 sekunder här på mig. Fan. Åh, oh, fuck ja. Ja. Oh my god, nej! Okej, okay, du måste studsa på väggen igen, in i den. Vi tar det där, bra. Snyggt. Nej, stopp. Nej, du kört. Oh. Kanske. Men den fortsätter ju ticka! Fan också! Jag kommer inte hinna. Yes! Okej, okay, 3 sekunder. Emil som är så duktig, nu är jag... Kommer jag leda efter det här? Nej, Victor kommer mål, tar mig. Fuck. Nej! Okej. Okay. Ja, 5 strokes bara. Va? Ja. 5 strokes? Bara 5 strokes? Jag tror det. Nej, fuck. Ja. Oh my god. 25 stycken. Emil, du är duktig. Du kommer ta igen det här. Shit, jag kanske kan vinna det här. You guys. Tänk om Joel, den lilla gullegossen, vinner det här. Ingen trodde på mig. Men sen så tog jag ändå hem det. Lilla Joel vann det här. Tänk att jag vann än. Nej. Ooh. Ja. Bara för ledare så får jag inte börja släcka nu. För man kan ju få som sagt 25 bonuslag. Och det vill man inte få. Varför har du en liksom så här, jag säger ju det, jag är en bra förebild. Ja, jo, det är mycket sant. Stopp. Ja, du kan fortfarande gå in i den där. Det är fine. Åh, herrmappa. Faktiskt, det där var... Ja. Nu ska jag göra någonting helt unikt här. Som ingen annan gjort. Typ så här, kanske. Nej, kör. Yes. Tjenare! Puff! Tur att du kör före mig, för annars hade det varit omöjligt. Nej! Det är inte sant! Fan också! Det känns som att nu tog... Alltså, seriositeten togs till en helt ny nivå. Ja, men jag ligger för fan 25 minus. Fuck, det där borde varit jag. Oh my god. Här kommer jag. Sätter den. Ja, det gör du. Okej, så om man kommer in där så sätter man den. Det är inte självklart. Nu tycker jag att du tar lite bort från min talang här. Det är inte självklart att sätts ifall man kommer ner där. Det är inte självklart. Men ganska självklart. Nej, inte självklart. Ja, bra, Emil. Titta. Snyggt. Tack, Victor. För det var min talang som gjorde det. Det var talang som ledde in dig. Det är inte självklart. Jo, du kommer inse hur svårt det är. Du kommer inse, Joel. Hur svårt det är? Ja, nu. Nu får du se hur svårt det är. Fan att jag misslyckades. Nu får du se hur svårt det är. Ser du, det här är inte så lätt som man tror. 6 strokes. Fan också. Emil är då 56 slag. Ja, men jag är bara 14 slag efter Joel. Ja, det är svårt att ta igen mig. Men inte omöjligt.
Nej. Nu har du ändå en rak väg in till loopen. Ja, ganska bra in till loopen. Brother loop. Mm. Mm. Vad händer? Man ska ju hit bort. Det går! Det går! Det kommer gå! Ska du göra det, Victor? I'm going for the loop for the volley. Kom igen då! Nej! Är du utanför bounce nu? Om jag är det, tar jag fan livet av mig själv. Vänta, vad händer där? Är du där nu? Ja, för i så fall är det sjuka. Du är där! Jävlar! Damn! Ingen trodde på mig, kolla på mig nu. Okej, lite mer åt höger. Det kommer gå. Det kommer gå. Tiger Woods style. Shawn Mendes. Shawn Mendes. Shawn Mendes style. Do it. Do it. Jag fegar. Jag är en liten fegis. Vad ska jag säga? Förståeligt. Med tanke på vad du har varit med om, Emil. Oh, damn. Jävlar, det går så bra för mig. Damn. Tänka sig. Ingen trodde på mig. Okej, okay, jag måste ännu ett höger, fan! Ja, du kan ju för fan lyckas. Stopp! Men Victor, du har ju fortfarande gjort lika många slag som oss. Ja, jag vet, men nu kan jag inte börja köra på samma väg som ni. Nej, för jag ligger för långt efter, jag måste köra den här vägen. Fuck, studsen är märklig. Ja, fan, det är inte fel på studsen. Där ja. Alltså, hur fan ska jag... Där ja. Där, där, kanske där. Oh, där ja. Nej! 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 Vad fan? Oh my god! Jag kan lite mer här alltså. Nej! Fast du hamnar tillbaka där! Du hamnar tillbaka, Victor. Du hoppar tillbaka. Va? Ja. Men va? Jag vet inte vad som hände, men du hoppade tillbaka. Men vänta, så. Hur? Men du kommer ju... Nej. Jo. Kommer tillbaka? Ja, det såg ut som det. Ja, det såg verkligen ut som det. Men jag landade ju det. Men jag landade ju där. Alltså, vad fan. Nej, men det här är inte åh, så... nu är jag tillbaka där jag var. Vad fan. Du var ju The Chosen One. Det var ju... Vad fan är det här? Vad är det som händer? Kommer jag kanske inte vill att man ska göra det. Det där är ju fusk, Victor. Du fuskar. Jag har ett slag till på det där. Annars måste jag köra snabbt som fan resten av banan. Oh my god. Okej, nu har du rakt väg där. Det är inte sant. Det är inte sant. Det är inte sant. Full force. Nej. I helt jävla sinnessjuk. I helt jävla sinnessjuk. Jag hamnar på ett samma ställe. Stopp. Stopp. Men varför jävla jag hoppar ju rätt. Frågan är om du Victor, du kanske inte får klara. Nej, men du har inte tid. Jag har inte tid att ta mig dit nu ju. Jag har inte tid. Varför inte köra på varför inte köpa det sättet? Varför inte köpa det sättet? Oh my god. Oh my god. Du kommer fucking pissa så. Alltså. Men det här är det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Fan. Ska du köra normala vägen? Men vad ska jag göra då? Det går inte att ta den andra vägen. Det gick ju inte. Jag måste ju bara komma tillbaka. Kom hit nu. Jag måste skynda mig allt vad jag kan. Ja, Victor, okay. jag ser ja. Fuck, nu går jag normal. Eight strokes! Fan också, jag måste... Varför kom jag inte vidare? Ni skrattade åt mig. Yes! Jag kommer vidare. Lite jag får ta baby steps alltså. Nej. Yes! Nu är Victor där jag är. Yes! Stopp, i princip stopp. Där jag är Victor. Men, just nu, det är en fight mot klockan just nu. Jag måste bara hinna i mål. Och det, så det, alltså, det, alltså, du, ja, bra. Bra, för att de, ja. Det är, fan, det är inga tricks och sånt nu längre. Nu är bara fullt fokus. Du vill inte få 35 slag. Stopp! Det där är bra, du vill längre. Det är bra. Nu har jag pipen där. Mm. Jag var så stressad i mitt liv. Jag vill inte få bonusslagen. Jag vill verkligen inte. Jag... Fan. Okej, 20 sekunder kvar. Nej, fan också, fan! Stopp! 20 sekunder! Vart fan ska jag där? Ah, det är så... Jag hinner. Vad är det? Där. Nej. Oh, vad studsar jag på? Vad studsar jag på för någonting? I en jävla osynlig vägg! Det är inte sant. Det är inte så okay, här. Ja, nästa sätter jag bra. Okay. Två gånger. Tre sekunder kvar. My fucking god. Ja! Yes!
Okej, okay. Okay, det kan gå. Det kan gå, jag måste sätta den här. Okej. 3 sekunder, Joel. En sekund! Jag måste sätta den. Oh my god. Jävlar. Oh my god. Så åka in den här pinballmaskinen. Hjärtklappning alltså. Det här är bra. Nu kommer det. Yes. Nice. Bra. Okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Jag är ändå nöjd med det där. Du har kommit vidare i banan. Ja. Okej, in där. Ja. Nej. Alltså, om man bara kommer in i den här mazen så kommer man ju vidare. Ja, nej. Ja. Jo, det är bra. I'll take that. Allt är bra. Jävlar, du är ju dödsseriös på att bara hitta klart. Ja. Inte ett ord. Okej. Okej, okay, yeah. Bra. Nu är det fan seriöst här. Alltså, det är inget kul längre. Det är bara liksom så här, det här ska klaras. Okej, okay, det är den bästa vägen att gå. Det är mitten alltså. Okej, jag är där. Jag kommer klara det. Det är svårt att dock välja mitten, för man studsar hej vilt där ju. Kommer jag? Nej. Mufasa style. Mufasa style. Hello. Kom igen. Nej. Studsarna är ju helt random. Ja, alltså väggarna liksom, de är inte så, ger den ju ingenting. Slow and steady wins the race. The slow and steady wins the race. The race is Okej, måste jag göra en klassisk eller studso. Ja, men jag är klar. Eller vänta, där är också en liten grop där. Alltså. Seven strokes. That's all it takes. Oj. Emil håller fan på att komma. Okej. Brother, vi testar bara en. Okej. Och sen in loco. Ner. Oj. Loco in the coco. Loco coco. Okej. Oh, all the way down. Vänta, det fanns ett hål där. Va? Men det fanns ett hål någonstans. Nej, det var... Brother. Det är verkligen så här, ja. Vad tänkte du skulle hända? Ja. Komma längre än dig. Okej, okay, nu är jag klar. Brother E. Halfpipe. Down it goes. Okej, okay, twist around. Bara för att du rör kameran twist around betyder inte att din figur kommer köra twist around. Men kanske. Twist around? Jag måste vara ner här nu tror jag. Och se vad som... Ja, det här är bra. Så kan jag hoppa sen. Okej. Vad är det som hände sen? Jag förstår. Ingen vet, Victor. Nobody knows. The uncharted territory. Okej. Okej. Vi är i samma båt. Okej. Det går lite tråkigt lika. Okay. Men vi, det är för att man kan inte hålla på och fucka runt. Nej. Okej. Perfekt. En klassisk elbokad. Hallå. Ja, hallå. Varför vart det bättre för dig? Han hade skött det bättre. Hade det där knycket som man behöver. Jag hade knycket liksom. Oh. Ser du, Emil? Också knycket. Det är knyckt. Vi har knyckt knycket. Jag kommer inte kunna komma upp där. Jag måste acceptera att jag misslyckats och ta det extraget. Okej. Okay. Det här visar en mognad i golfen. Grejen är att det kommer nog ge dig väldigt mycket. Jag är dåligt placerad där, men jag visar inte mognad. It's provocative. Ooh, and twist around. Nej. Hello there.
Nej! Det är så nära. Ja. Hello there. Nej, jag ställer inte iväg. Hello there. Fan också. Hello there. Nu ska jag se ifall det här gynnar mig. Min mognad. Har din mognad visat sig vara gynnande? Oh. Ja, det har det. Och där är flagg. Fan, oh, jävla kolla. Där är flagg. Flagg fan där uppe. So, it's so hot. It's so hot. I want to... Vad vill du? Vad tänker du göra? Vad tänker du säga? I want to get inside of the flag. Nej, men Viktor. Ja, förlåt. Jag kan inte ta det. Jag är till och med bättre placerad än Viktor. Okej, kolla nu. Kolla nu, kolla nu. Får du? Kan du komma till flaggan? Mm. Then prove it. Hello there. Hello there. Nu är ni verkligen i vägen. Jag är ledsen, Emil. Nej, Victor. Victor. Emil, jag är ledsen. Victor. Vad hände? Jag vet inte. Gick den i? Jag vet inte. Men flaggan lyftes. Jag vet inte vad som hände sen. Vänta, vart är jag? Vart är Emil? Emil, du kan ha varit off-bound. Nej. Nej, där är du! Fuck! Okej, fan! Okay. Slow and steady. Yes! Par! Victor, varför gör du så här mot Emil? Men jag trodde att han skulle flyga out of bounds ju. Yes, jävla bra. Det var ett ärligt försök att förstöra. Och jävlar. Nej, stopp! Exakt som planen. Stopp! Precis som jag ville. Exakt in i plan. Get in the hole. Yes! Boogie on the floor. Hello! Double boogie. Jo, men double. En mognad. Det visar en mognad. Yes. Joel blev tyvärr lite för exalterad av hans framgångar i Golf with Friends. Och hans hjärta började slå allt snabbare för att pumpa ut blodet i hans lustfyllda kropp. Men hans arma hjärta klarade inte av den hastighet som hans hjärna ville att det skulle slå. Så Joel har tyvärr gått vidare i livet. I och med att han dog. Därför tar Felix hans plats nu och så fortsätter vi. Hallå! Ja, hej! Okej, okay, resume! Let's go! With friends, Victor, din tur! Vad är det du har på dig, Victor? Det är en kondom! Vi är Joel, eller jag menar Felix, vi har gått igenom det här. Such a sneaky cocktail! Such a cocktail! Välkommen till Golf with Friends. Jag ska försöka hänga på ert lingo. Ja, det säger du då? Säger du då? Vet du vad sa du för något? Nej. Nej. Jaha. Det här är bästa med att vara trea. För nu såg jag ju hur ni båda gjorde. Hur ska du göra? Minns du hur jag gjorde? Typ sådär. Me likey. Me like what I see. Friend, you played well. Okej. A clear shot for the goal. Jävlar, okej. Jag tror inte, jag vet, jag leder. Ja. Kolla här nu, kolla nu. Nej, one opportunity. Me like. Med Gusta. Okej. Okay. Ja, jäklar, man kan zooma in. Ja, det är som man kan... changes everything. Ska jag studsa där? Nej, jag tror att jag bara kör en... All the way. The glory. Inte riktigt full styrka. Ah, the glory! The glory! Vänta, det är neråtbuktning där. Det kan gå. Det kan gå. Buktningen! Eagle! Ofta det där var två under par. Det här hålet var ju fan pissenkelt. Här lyckas jag. Så då direkt minimerar du hålet. Ja. Nämen! Men ni har ju fått öva. Du går in i Joels roll dock väldigt bra. Är han dålig eller? Är jag dålig? Du har inte värmt upp än. Nej. Det här är Golf with Friends. Just. Nej. Jo, ja, nej. Eller, nej! Vad fan? Yes. Vad är det här? Oh. Det går inte att författa det här spelet. Det är dåligt programmerat. Holy one. A holy one. Jo, du kan alltså kolla, jag kan en vall där. Ja, det, bukten finns där. Okej, får inte sätta den här, men då är det, alltså. Jag trodde att den skulle fastna där under. Ska du falla den? Ja. Ska du inte köra ner bukten? Ja, men den blir bukt sen. Ja, just det. Nej. Bukten! Nej! Oh. Nej. Åh, jäklar. Holy one! Men bara ett över par är inte dåligt. Nej. Ja.
är sämst på den banan. Ja, men nu har du nästan tagit igen. Jag låg 25 slag efter Joel. Nu är jag nästan i kapp. Alltså, stopp, stopp. Vänta. Vänta här. Ska vi bara ta in det här? Jag har vad tagit in. Är det? Jag har tagit in. Kör. Ser. Vad är det här? Det är ju puckel. Vad är det här? Hur? Det här är ju bara ren tur. Nej, Victor. Det är golf med vänner. Men hur, vad är det här för golfbanan? Du får ju köra alltså en driver. Här fick de som gjorde spel fick ju nog här. Jag orkar inte. Vi gör bara så här. Jag antar här antar jag. Okej. Du valde den vägen. Ja. Men hur ska jag kunna veta? Ja. Kolla här, Victor. Ja, du kör rännan. Eller? Ska du köra det mogna eller ska du köra det loco? Där. Och rännan. Åh. Oh. Jo, men jo, ändå jag förstår. Så högt, inte med flit. Jo. Aha, hur okay. Fan ska du göra nu, Victor? Helt seriöst, Victor. Men du kan ju ett hopp. Okej, okay, jo. Ja. Det var ganska bra. Okej, okej, okay, Victor, okej. Okay. Det var exakt det jag ville. Det var ganska bra. Visst, exakt vad du ville. Vad ska du göra, Emil? Ja, du, nu är din tur då, Emil. Det här banan är ju sämst. Åh, jävlar! Dunk! Ja, nu har jag kan jag göra dunk där på mig. Där ska jag dunka den, ja. Lätt. Kobe. Cool. Jag dunkar och över häcken. Andra sidan häcken. Andra sidan, ja, sidan häcken. Det är som andra filmen. Andra sidan häcken. Nej. Ah, nej. Jo, andra sidan häcken. Det var häck. Det var häck. Okej, Victor, sätt den nu då. Ja, men jag ska. Vart är hålet? Dunkar den då. Vart är hålet? Det är där bakom väggen såklart. Här bakom. Ja. Ja. Okej. Ja, men för helvete. Exakt samma position fast på andra sidan. Jag vill bara se vart hålet var. Jag vill bara göra en sneak peek. Ska du göra sån där på riktigt? Holy one. Oh. Holy one. Det är fortfarande inte lätt sen när man kommer fram. Är det par 4 på det här hålet? Ja. De är galna nu. Och jävlar! Oh! Han linear upp den. Ja. Stopp! Nej, men vad fan? Det där är lite bättre. Ja, lite bättre. Det är inte mycket bättre. Ta lugnt. Oh. Ah, nu måste du sätta den, annars är det hemskt. Okej, okay, Felix, nu måste du sätta den. Annars är det sämst. Men... Holy, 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 holy. Nej. Man lär sig. Oj, oj, oj. Varje slag och lär sig något nytt. Ja. Nu har jag lärt mig till exempel att jag ska göra så jävla... löst. Men vad fan! Det var ju löser du! Varför kör du inte in mot hålet? Men den kommer gå upp i väg. Jag vill ha straight path to the glory hole. Nej, men... the hole of glory. Nej, men usch. Okay, nu har straight path. Nu kollar nu. To the hole. Nej! Alltså det är, man måste ta i ganska mycket där alltså. Men det, fan, det kommer ju vara att man skjuter åt helvete sen. Okej, nu ska jag. Alltså jag inser nu, om jag bara sätter den här. Okej. Okay. Ja. För ni kommer ju få, obviously kommer ju ni få plus 25. Tidsfråga innan. Men du kommer inte sätta den här. Nej, jag kan inte säga så där jag vill. Det är som du lägger upp det för dig själv. Kolla nu vi har en comeback här. Där. Nej! Jävlar. Ja. Victor, om du sätter dig nu kommer jag seriöst börja gråta. Skrattar åt mig förra omgången. Så nu. Fan också. Nu är det rätt. Men vad gör du? Jag gör för någonting. Vad gör du för någonting? Jag tänkte att jag kunde hoppa över. Du har ju fått hoppa in. Du har fått dåndippen nu. Du ena så där. Emil, går inte att prata med din hjärna. Du måste få i det väl. Ja. Men jag förstår dock. Ja. Jag tänkte att jag kunde hoppa in närmare. Du var så nära. Ta det lugnt nu. Oh! Okej, det var bra. Ja, oh, nu. Glory hole. Straight path to glory. Okej. Okay. Jag kom upp på lite mer än en och en halv. Det där är för hårt. Kanske för hårt också. Lite lägre. Ja, tror där. Du? Ja, där tror jag. Ja, där. Ni fuckade mig! Nej! Fan, här, alltså. Du var nära på att ta igen. Jag vet. Fan också. Nu får du köra volt, okay, men det är kul. De hörde att det inte var så kul för dig. Nu får du köra volt. Jag kommer gå in i den här volten blindly. Blindfold. Holy. Oh, det är väldigt bra. Ooh. Det var väldigt bra. Det var ett rätt håll. Det hade varit kul ifall ett hål var så verkligen. Det är bakom dig. Ja, det här. Ja, exakt. Man tittar inte. Ofta är exakt likadant. Men vad ska jag göra då? Det är något annorlunda. Det här är inte likadant. Ser du? Jag ligger här bredvid dig. Jag vet en annan sak. Längre bak, sämre. Ja. Och han ska alltid vara så långt fram som möjligt. Det här tänkte ni två. Ja, du ska göra the jump. The jump. Fy fan. Här försöker man någonting nytt. Och det enda man får är skit för det.
Kör blind igen. Blindfolded. Oh! Travis Pastrana. Oh my god. Såg ni? Travis Pastrana. Det var nästan dunk. Det var nästan Travis Pastrana. I love Travis Pastrana. Travis Pastrana! Travis Pastrana! Oh jävlar! Det här kommer ju vara jättesvårt att sätta ju. Det kommer ju bara, fuck. Men nu kör jag som era. Nej, men varför gjorde du inte, vad händer? Vad är det som händer nu? Skulle du inte göra som oss? Jo, jag tänkte det, men... Vad är det som händer här? Oh my baby, Arby, let's go. Oh, par. Jajamän, det är så man gör det. Missa nu, Felix. Missa. Allt du kan. Missa. Hårdare. Det där är förlöst. Hårdare. Vad heter han? James Pastrana. Travis Pastrana. Ja. Det är bara när vi gör hopp. Han är en motorcykelåkare. Ja. Travis Pastrana. Travis Pastrana. Vad är det som sker? Nej, det som sker? Men nu undrar jag. Nu undrar jag ifall det här är... Ifall har du haft sönder? Har du haft sönder? Är det här, vet du det? Vad sa du, Emil? Va? Det är någon sån här gangsterverksamhet som pågår här. Ja, det är ju buffel och båg. Ja, nu, okej, nu. Men visst är det Victor som leder. Ja, så ja, det här är inte ju bra. Jättebra. Ja. Till det här. Dunk! Travis! Travis Pastrana! Men vad fan är det där då? Vad fan är det här? Travis Pastrana? Travis Pastrana? Nej. Oh, ja. Jävels fan. I'm gonna cook you tonight. I know what I'm cooking tonight. Nine strokes. 6 över par, Victor. Sämst. Golf. Jag tar ju kapp. Ja. Det känns så här, Emil, du hade nog legat väldigt bra till för att du inte fick den här... Plus 25. Ja. Jo. Men nu är det någon sån här, vad heter det? This is what I call... Det är Bob-bana. Bobsled. Stanna då! Det känns som det här kommer ta lång tid. Vet ni vem jag är? Travis Pastrana? Nej. Nils van der Poel! Åh, jävlar! I know! It's the pool, man! Jag kommer skjuta på dig sen nu. Okay. Kommer lägga exakt vägen. Han, du, Victor var sig själv. Felix var Nils van der Poel. Och jag är... Vem är du? The Iceman. Kanske en hockeyspelare. Välj din favorithockeyspelare. Blades of Glory! Will Ferrell. Lägg sig i mitten. Nu ska jag köra den sjukaste ishockeyspelaren. Vem då? Jag är... Head and Shoulders. Ja, Henrik Lundqvist. This is what I call head and shoulders. Head of shoulders. Head of shoulders. Head of shoulders. Ja, jag är säker på att det är rätt väg. Det är rätt håll. Shit alltså! Okej, det går! Profetian är sann! Men det är... Körde du full? Jag tror jag inte. Full loco. Men jag är också lite längre bak. Taco loco. En liten chicken. Fan också. Tjena Emil. Jag ska hänga mig själv när jag kommer hem. Bara för att du kom där jag kom. Ja. And I like what I see. Den här banan tar ju seriöst aldrig slut. Den här banan tar ju fan aldrig slut. Hur lång är den? Det är ju fem par fem. Det känns som att det har varit temat på den här Saltburn banan. Hur hårt sköt jag nu? Sköt jag inte så som jag skjutit där kanske? Jag tror det är förlöst. Nils van der Poel! Nej! Fan, jag fattar för Nils van der Poel sluta. Couldn't make the jump. Emil! Men ja! Hello. Lägg av! Pinsam! Tiden börjar ta slut nu, bara som du vet. Ja. Och hålet är inte ens i närheten. Det är inte så mycket, Emil! Golf with the friends! Fan också, det där var inte kul. Ja, nu kommer hålet vara här runt hörnet. Jag kommer kunna sätta den. Men ta i allt du kan bara, Victor. Men jag vet inte vad som sker då. Där är jag hade bara tagit i allt du kunde, Victor. Men gör det då. Gör det du, Emil. Ja, det ska jag fan göra. Men det är inte min tur, så jag kan inte göra det. Vilket håll är det? Vilket håll är det? Jag vet inte. Jag vet. Joel lurade mig att skjuta åt fel håll en gång. Det var det som gjorde att jag fick plus 25. Passa där. Jag visste inte fallet där. Nej. Fel håll. Nej. Holy! It's a holy. Birdie! Va? Äter du par? Fånga fågeln. Hur gör jag fågel? En smooth sailor. Smooth sailor. Jo, men vilket håll är det nu igen? Nej, vänta. Ja, vänta. Vad? Hitos, tror jag. Eller? I'll never tell.
Fel håll. Jag hade kunnat sätta den där. Är det fel håll? Nej, det är det inte. Eller? Fel håll, kanske. Det är inte, jag vet inte. Kanske. Du har 25 sekunder på dig. Ja, jag vet. Om det här är fel håll så är jag ju körd. Boogie! Boogie! Nu är fyra hål kvar. Vi är inte över. Någon kan få plus 25. Oj! Och det här känns som att man får plus 25 på. Klarar man det där? Ja, lätt. Nej. Jo, kör. Jo, kör. Du klarar det. Om du klarar det, Felix, då blir det liksom hold one ju. Men jag ligger i mitten. Jag tycker att Victor kan köra det hålet. Ska jag köra i mitten? Det lilla. Hallå? Holy, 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 holy. Okej, okay. Ja, nu har jag analyserat. Okej, okay, nu ska jag köra hitåt då. Siktar in mig. Ja, just det, det är där. Jag körde full force nu, jag förstår. Tror du att det är full force? Nej, det tror jag inte. Helt. Varför gör du det då? Halv full. Oh! Vänta, och du gjorde nästan full force. Nästan. Det var en halv under full force. Och det måste ju vara, det där måste ju vara a holy one. Holy one. Ja, det är det. Fast om du får igenom hålet där och sen så har lite swing så kanske det blir holy one. Ska jag köra full force? Jag tror inte det. Lite mindre. Den där kanske. Ja, det är för hårt. Mm. För hårt. Alltså jag vill fan döda mig själv. Vad är det här? Jag hatar det här spelet. Fan också. Det där var min chans. En bouncy bounce. Du kan sätta den nu till Tony Hawk. Jag ska köra på det häftiga hålet igen nu. En gång till. Men för hårt vet vi vad. För hårt. Full force. Förlös! Nej, vad fan, det är säkert inte minimala. Okay, jag måste sätta den där nu, annars är jag fan körd. Det är min enda chans för glory. Du är fucked i branschen. Du är nästan, du måste nästan vara helt fullt, men lite under. Där kanske det. Nej, det var lite snett. Det där var rätt, men du var snett. Ja. Fan också. Helvete, så jävla piss alltså. Men vi, alltså Emil, vi kommer ta igen allting Felix när vi väl sätter den. Ja, just det. Det glömde jag. För han är som, han är ju... Ja, jag vet inte. Det kommer vara värt det. Vi kommer ta in allt på Felix ifall det här lyckas. Ja. Holy, holy, holy. Straight to the hole. Straight to the hole. Uff. Fuck, nu måste jag ju sätta den också. Oh my god. Oj, jag är tyst här. Men vad? Va? Jag är så jävla fucking... Ja, men du har 50 sekunder på den. Jag vet! Fan också! Par. Fan. Par. Det gick så bra, men du tog igen. Så sakta den säkert, ja, tog igen. Ja, och nu kommer jag få 25 plus igen. Nej. Oh. Men vad fan? Jag åkte igenom det här häftiga hålet. Du måste ska jag köra? Jag vet inte, så det, men jag tror, jag vet inte vad du hinner annars. Oj. Hallå? Oh my god. Okej, okay, jag måste. Okej, okay, jag vet, om jag bara kör rakt hårdast jag kan rakt fram nu så kommer jag över allt det där. Ja. Okay. Du måste skynda dig. Du måste vara jävligt snabb nu. Okej, okay, nice. Ja, bra. Okej, okay, det är 32 sekunder på dig. Stanna. Ska du hoppa över väggen? Nej, det kan du rätt. Nej. Nej, Emil, vad gör du för någonting? Men han... Tiden tickar. Du måste fokus. Du kan göra det. Ni fuckar ju med min hjärna. Och nu, the Wall-E. Wall-E. Ta det lugnt. Du hinner nu. Ser du, det är en grop, Emil. Ja. Snabbt. Easy peasy. Lemon squeezy. Okej, nu går vi in på någon hål med 16. Det här är ett av de mest kritiska hålen. Vad som helst kan hända. Varför är det så jävla långt? Ja, men här är väl bara en stöt. Sen så går det toppen. Det är ju konstant nerför, känns det. Sen är det bara enjoy the ride. I am gonna enjoy this ride. Det kanske inte är neråt. De psykar den. Det är en synvilla. Eller ja, lite bättre. Tack Felix. Mm, varsågod. Det är vad man har vänner till. Det är därför man golfar med vänner. Ofta Victor kör lite så här löst så går det bra. Jag visar mognad. Man kan inte köra allt man kan hela tiden. Victor, vem är jag nu? Är det ju mig? Ja, men du måste köra allt du kan. Okej. Okay. Dish. Nej. Hallå. Jävlar. Let's go. Det är rally.
Ja, där är den. Hur kan det här hålet vara par 6? Jag vet inte, jag är snart i mål ju. Vilken hål är det? Där. Andra. Jesus. Ser du inte flaggan där? Nej. Nej. Ah! Oh, yes! Oh, men fan! Yes! Golf with friends. Det därför la vi där. Jag visste det. Nu flyger du ut. Ja, ja. Nej, jag vet inte. Men jag kan inte skjuta så ju. Nej, så. Åh, oh, jävla tur där alltså. Jag hade ju för fan nästan hole in one. Hole in one. Ah, nej, det är ännu längre. Jag tror det var målet där ju. Mm. Interesting. I know what I have to do, but not if I have strength to do it. I have the strength to do it. Hej, hej. Akta, Victor, akta. Rör inte, du rör inte. Puff. Puff, puff. Jävla. Hey! Emil, du gjorde, du kände så här, Victor hjälpte mig så nu ska jag ge hjälpen tillbaka. Det här visar hur hjälp så här, att vi bygger och lyfter varandra. Men nu måste vi vara försiktiga här för det ser ut som att, ser ni? Mm, ja. Okay. Men nu är det bara framme. Ja. Men, också jag tror jag den nio var. Nej. Okej, men lycka till Emil. Lycka till Emil. Lycka till Emil. Do it for the win. Do it for the and for the fame. Oh, tack Emil. Nu kan jag analysera här hur Felix gör. Okej. Okay. Nej. Okej. Okay. Mm. Interesting. Bye bye. Ba ba ba. Arrivederci. Arrivederci. Okej, Victor, hur ska du göra nu då? Med gusta. Med gusta. Okej, ja, det är olidligt spännande. Någon kan fortfarande fucka upp. Kör bara. Vi måste ju först. Lite hav. Kör snett på havpipen. På det var inte ner i. Ja, du menar den? Ja. Ja. Nej. Jo. Men Victor, det är ett stunt för dig. Ja, jo. Joel brukade sa alltid att han skulle köra den roliga vägen. Alltså, du menar att jag har liksom bytt ut honom och blivit den tråkiga? Alltså, det var ju du som sa, men ska jag göra det? Nej, jag har, alltså jag måste fokusera här. Puff, puff. Oj, Felix kommer skjuta iväg nu. Fuck. Men nu. Det är roliga. Oh! Det är möjligt. Det är möjligt, men jag kommer inte göra det igen. Det känns som att det där kommer säkert krävs en kvarts träning. Är du fucking seriös? Men vad skulle jag göra? Var tog jag en väg nu? Jag borde landa tillbaka för att jag... Nej! Får du börja om nu? Men man får börja på slaget där man var innan, tror jag. Eller föregående. Ska jag verkligen köra den där? Nej, jag ska inte det. Fan! Åh, nu har jag fuckat upp. Helvete. Men fan! Jävla piss alltså. Volley. Åh, oh, jävlar. Åh. Oh. Nej, alltså han förtjänar inte att vara där. Han förtjänar inte att vara där. Jag borde vara där. Ska jag göra det? Men kommer du klara? Det är skitsvårt ju. Ja. Det är skitsvårt. Om du gör det, så gör du det for the fame. Varför tar jag inte i mer? Vad gör jag? Okej, jag såg hur du gör det. Nice. Okej, okay, ett försök till, ett försök till. Ett försök. För jag måste göra något drastiskt för att ha en chans här. Och kära, sen är det in the bucket. Jump. Yes, även fast vi gör något drastiskt nu så kommer vi inte ta igen in. Nej, men det kan gå bättre än det i alla fall. Jävlar! Du får göra likadant, du får göra lite, måste göra lite annorlunda. Gjorde du, jag minns inte ens. Du kanske kan göra en 360 i luften när du väl flyger. Med Gusta! Eller som Emil fick. Nu ska jag skjuta iväg dig, Emil. Nej, Victor. Så kanske. Ja, jag vet. Boogie! Nu ska jag skjuta dig på Anders, Emil. Fan, jag ska avrätta dig. Snälla Victor, snälla Victor. Så hamnar du jävla mycket bättre.
Emil, du måste avrätta Emil, nej. Han nej, sa att han Emil, skulle avrätta dig. Emil, gör inte. Gör inte, Emil. Nej, Emil, Emil, nej. Gör inte, Emil. Emil, nej! Jag vet inte hur jag ska skjuta här. Ska jag lägga upp det eller ska jag gå för det? Du kan go inte, nej, kommer inte kunna gå för det, tror jag. Jag ser inte hur, i vilken värld. Fan alltså. Det här spelet. Det är fan rickat. Yes! Nej! Eller? Eller? Åh? Oh. Oh, nej, nej. Oh, bra. Så länge inte jag får typ plus 30 så lär, känns jag, jag känner mig ganska säker. Det är lite snett det. Ja. Alltså det här, oh my fuck. Okej, nu kör vi. Seven strokes. Vad är det där för någonting? Ja, men 24 sekunder. Där är vi. Ja. Jo, men ja, tack, jag vet. Du måste gå närmare mig. Ja. Jag vet inte vad som händer. Det känns som att du har en liten kulle framför dig på något sätt. Där, ja. Clear shot. Ja, men nu måste jag vet hälften typ. Där. 11 strokes. Fan, jag har missat. Men det är sista banan. Jag har tappat allt igen. Jag tog igen 25 skott och nu är jag liksom 21 efter igen. Det är sista banan. Ja. Det är nu det gäller. Åh, jävla cool. Oh, cool. Men Emil, hade det inte varit lite kul om jag vann? Ja, fast jag vet inte. Vem vill helst vinna, Victor eller jag? Jag. Åh, cool. Oh, cool. Very cool. Ska jag ta den till höger då? Jag tror jag kommer missa den, tror jag. Åh, cool. Åh, cool. Ja, så var ju sämst. Oh, it's a labyrinth of death. Nej. Oh. Oh, so cool. Oh. So cool. It's a pretty cool shot. Nej. Yes. Yes. Okej, ska jag gå för den där eller? Går det? Ja, just det, det går ju. Nej. Fuck, fuck. Du kör alldeles för hårt. Ja. Men jag är stressad. Okej. Oh, en flipper. Oh. You just flipped the switch. Bounce, bounce. Bounce out. Fan, ska han på den hela skitbanan dit? Okej, okay, jaha. Ska jag köra i hårt? Men det är min enda chans ju. Vänta, vad du ska göra? Oh, he's crazy with it. Wait, what? I'm crazy with power. Slow and steady wins the race. Ruffelobog. Ruffelobog. Gör det då, Victor. Ruffelobog. Okej. Okay. Ja, perfekt. Okej, okay. Nu hoppas jag. Hello, sir. Alltså verkligen att nu den kan här vägen är bra. Det kan ju vara att den skickar ut dig åt helvete. Ja, det är bra. Jag tänkte, det var väl ett av de rören vi kom ifrån. Det var det väl inte? Jag tror det. Nej. Skjuter du det? Ja. Jag kör inte. Felix sköt bort dig. Nej, va? Hallå? Jag såg inte. Fan. Men Victor, jag måste se till så att du blir av med din tid så att jag kan. Okej, okay, försök skjut bort mig nu. Okej. Okay. Challenge accepted. Men okay. Din tid går ju också, Felix. Ja, men jag hoppas på att din tid går. Oh! Jaha. Okej. Okay. Alltså de kan fan inte mena allvar alltså. Det här spelet är för. Det kan inte vara sant. Åh, oh, då så är det perfekt. Så är det perfekt. Hallå. Fy fan. Ah! Kom igen. Jag blir fucking piss. Jag bara, spela på mig. Yes. Ja, men det var ganska coolt nu. Ja, du gjorde det för tittarnas skull, Emil. Så att de fick se vad som hände. Exakt. Gjorde jag verkligen det? Jag gjorde det för vinsten. Skynda mig nu. Jag vet vad jag måste göra. Ja, nej. Oh, yes. Nej! Nej! Yes! Oh my god! Jag måste komma i mål! Jag har ju alltid upplevt på silverfat. Jag måste bara ta mig i mål. Jag måste bara ta mig i mål. Vad gör du, Felix? Jag vet vad han gör.
Jag vet inte, han vaktar ju den. Jag måste vakta målet. Det är sista. Just det, det är sista. Ja, och enda sätt för mig att vinna är om Victor fortsätter som han gör. Åh gud, vad gör jag för någonting? Vad fan? Han kör ju fan taktik på riktigt. Han vet ju metan. Du kör metspelet. Jag kör metan bakom. Åh nej. Emil, döda honom. Nej, Emil. Emil, döda honom. Jag är beredd på att släppa förbi dig. Döda honom, Emil. Nej. Okej, Felix, vi kan göra en deal. Vi kan göra en deal, Felix. Släpp förbi mig. Ja, du är fri här. Vänta lite nu. Släpp förbi mig, Felix. Men du får inte fucka mig nu. Nej, allt jag vill är bara komma i mål. Emil. Du kan vinna också ifall Felix. Allt jag vill är bara komma i mål. Ifall vinna. Felix nej. Också förlorar, Emil. Ifall du allt jag vill är att komma i mål. Ja, nu satt jag den. Fan, min plan var att fucka dig, Felix. Ja, jag vet. Yes. Fan också. Du kan inte stå där. Jo. I väg med dig. Okej, jag måste komma. Först måste jag komma över här. Det är steget. Yes. Alltså, jag har mindre tid än Felix också. Felix, ska du lägga upp dig lite längre bak så att du, eller i andra hållet. Där, så då kommer du enklare kunna skjuta iväg Victor sen. Men är det här för mer, alltså för det här är meta. Men jag måste ju sätta mitt sista slag sen, annars vinner Emil. Det här är metan, Felix. Nej, men jag kommer inte så över. Ser du? Han kommer landa. Jag kommer inte komma över. Jag kommer inte hinna. Jag kommer inte hinna. Du måste backa längre bak, Felix. Nej, det spelar ingen roll längre. Jag kommer backa inte längre bak för Felix. Felix, Felix måste, gå in i hålet. Nej, Felix, du måste backa längre bak så att du kan fucka honom när han väl kommer. Han kommer inte över. Ja, men du har gott om tid. Om han kommer över, då måste du vara där. Du måste. Nej, Felix, bra. Ja, nej. Ja. Nej. Nej. Ja. Ja. Nej. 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 Yes. Okej, Felix, jag har fortfarande tid. Att... jag kommer nu förlorar jag, måste bara. Nej! Vänta nu. Nej! Nej. Men jag vet inte om det här är tillräckligt. Ja! Nej! Yes! Yes! Med tre! Yes, jag kommer tillbaka. Jag kom in här och jag krossar er. Tack för att ni tittade på det här klippet. Glöm inte att gilla och prenumerera på kanalen, så missar inte ni när vi släpper ett nytt klipp på denna kanal. Som ett vinsten smakar gott, Victor.